Today I'm going to show you a presentation regarding the infrastructure of tunnels. One moment, please. Okay, in my presentation, I hope you can see. Creating infrastructure, tunnels for Gothenburg's people, a subjective and objective safety and planning. In 2013, the city of Gothenburg started a program called the Safe and Beautiful City. And as part of this program, a project called Light Art was established. Although it says 2013, the actual cooperation started earlier with the LUCIA Association that Marcus previously told you about, where the seed was sown for this wonderful project. The objective of this project was to find out how light and art combined could be used in tunnels and other unsafe places to increase a sense of safety and well-being amongst the citizens, especially in the darker hours, which can be any time between 4 p.m. to 9 a.m. as Toppy indicated. The city, we believe that it is the democratic right of every individual and every city in the community to be able to move safely in and around the city, including in the darker hours, which is also a challenge of a city. During the project, a new method, the combined light and art tunnels, was used, involving different groups in the communities. So a co-creation between the city, so many different city administrations were involved. The traffic department where I'm from, as well as the culture department, for example. Politicians at both local and regional level, the industry, and also the citizens of the community. This was probably the most important aspect in involving the citizens of the people who live in these communities. So they felt that their voices were heard, and when your voice is heard, then you feel part of it, and then you're most likely to continue to feel part of it and use the infrastructure that the city provides. Since the project started in 2013, 9 tunnels have been renovated, and these 9 tunnels are very important connections between the different parts of the city. So the result was a profound concept of light art in tunnels, which displays an approach when working with light and art in tunnels. But here I also want to highlight the aspects, the softer measures, and how we must appreciate these results. How this, as I mentioned, that the citizens feel and still feel part of the project, and that they are included in the process, and that they belong to the community and they actually cared about. And we also have seen how perhaps more non-desirable aspects of the community is being involved in using these tunnels to create and help create a safe place for all citizens. So now I'd like to show you an example of a tunnel. It's called the Time Tunnel. And the reason why this was called the Time Tunnel is because people using this tunnel to cycle and to walk through could actually feel conscious of the time it took to get from one end to the other. And you'll see more about this in the film that I will show you. So now I'm going to attempt to share this video. So one moment, please. Och Frölunda, den är väldigt lång, väldigt djup och väldigt svår att hantera belysningsmässigt. Jag tror den är 70 meter lång och 70 meter tunnel som inte är genomtänkt för att vara öppen och med siktlinjer och ta hand om den här känslan av trygghet och otrygghet. Då tosar vi ihop en konstnär och en ljusdesigner. Och sen får de ett uppdrag att ta hand om en tunnel. Ljus och konst tillsammans skapar ju den här möjligheten att mötas på grund av att det verkligen talar till våra sinnen. Jag tror ju att bildkonst, eller bildkonstens syfte på något sätt, är att kommunicera med det andra än rösten, om man säger så. Aspekten av medborgarrösten
superviktig. Och ju mer man upplever att man blir hörd, desto större är chansen att man känner sig som en del av något större. Jag har varit kinderädd i hela mitt liv, alltså i 14 år. Det känns bra att leva här för man känner alla och man känner sig väldigt trygg. Jag brukar inte använda den så mycket, men ibland när jag missar bussen så brukar jag då ta den tunneln och gå förbi. Just nu i tunneln så är det väldigt otryggt, läskigt. Man känner sig inte så säker. Största utmaningen i en stad med belysning, det är nog att få det att bli det här medlet för att känna sig trygg och säker. Att ha ljus på kvällen och natten när det är mörkt, det är ju att ha frihet att röra sig. I Göteborg idag kan vi inte styra 100% av belysningen. Vi är väl uppe kanske 20-30% av beståndet. Där vi kan de facto höja och sänka precis som vi vill. Ljus är en demokratisk rättighet, tycker jag. Gator och torg i en stad, det är ju vårt gemensamma. Och om man inte vågar vara ute för att man känner sig otrygg, då är det ju inte riktigt demokrati. När jag gick här då, så det som var mest påtagligt var att när man promenerade i den här tunneln, hur medveten man blev om tiden det tog att röra sig här. Härmed förklarar jag tidstunneln för öppnad. I love. Jag ska Instagram också. Istället för att det blir någonting som man springer fort förbi för att det är väldigt mörkt och tråkigt och jobbigt och känslan av otrygghet är maxad, så är det då istället små diamanter i stan. Vad tycker du då? Fint.